Vad har du gjort idag? Ingenting, vi var i stan lite, satt och fikade och kollade lite på staden. Det fanns någon klocka där som många kollade på, så vi satt och kollade på den. Ja, var det skönt att göra någonting annat? Ja, det var skönt att komma ut lite i staden, se staden. Vi reser mycket, men man hinner inte alltid se så mycket av staden. Så det är klart det var skönt att kolla lite i staden, promenera och umgås. Från vilken tidpunkt har du gått in i den här matchen? Så var det direkt efter Portugal-matchen. Man var glad att man kom vidare till semi, men sen var det fokus direkt. Man kanske inte direkt la all sin energi på den här matchen, men tankarna var ändå dit. Och nu idag så har det bara varit fullt fokus på den matchen. Vad kommer att krävas, tror du, för att vi ska besegra svenska? Att vi gör en ännu bättre match än de tre matcher som vi har gjort. Att vi höjer oss alla ett snäpp. Att vi fortsätter med det försvarsspel som vi brukar sätta. Och sen ändå försöka spela lite mer. Som vi vet att vi kan. Jag kan snacka igår om att de liksom ser fram emot den perfekta matchen. Alltså. Vad är det som behövs för att det ska bli perfekt, som du säger? Det är väl det som jag sa, att det blir ett perfekt försvarsspel, och sen att vi håller bollen inom laget, att vi spelar, att vi gör det vi kan. Vi vet att vi kan spela i vissa stunder mot Portugal, så tycker jag att vi håller bollen bra inom laget, men att vi försöker höja oss och göra det ännu fler. Är det någonting som du tycker att ni, just det du nämner, det tycker du att det har varit lite sämre, om man får säga så? Ja, att vi måste bli bättre på att vila med bollen. Det blir jobbigt ibland när man försvarar hela laget, sen blir det att man är trött och så försöker vi hitta den lite längre, och då är det två isolerade anfallare. Men att vi försöker flytta upp laget, försöka hålla i bollen lite grann så att forwards kan vila också, för de jobbar väldigt hårt i det defensiva, men även när vi har boll offensiven. Så att vi håller bollen lite genom laget och gör det vi vet att vi är bra på. Danmarks förbundskapten sa här på en direkt fråga, han är glad att det blev Sverige och inte Italien. Vad säger de med? Nej, men det är kul för Danmark. Det är ju, som säga, det är Europas Brasilien vi har att möta, så det blir en rolig och svår match för oss. Vi måste göra det bästa för att slå det här Danmark. Gör vi det då? Det gör vi. Tack.